Då har vi kommit fram till 60-talets musik och jag har lite skämtsamt döpt den här till Från pojkar i kostym till flower power. Och vad det betyder, det kommer ni att förstå efter den här lektionen. Så vad händer då på 60-talet? Berlinmuren börjar byggas. Efter andra världskriget så delas ju Tyskland upp mellan Sovjetunionen och USA. Det kalla kriget drar igång på allvar på 50-talet, men på 60-talet då har det eskalerat så pass mycket att då Berlin delas av, eller järnridån kan man kalla det, eller kallas det snarare, liksom börjar byggas. Och Berlinmuren då, man delar av hela stan helt enkelt mellan Sovjetunionen och USA. Och hade man oturen att befinna sig på fel sida, ja, då blev man ju fast där helt enkelt. Kubakrisen, som nästan utlöste tredje världskriget, var ju helt enkelt som så att Sovjetunionen placerar missiler på Kuba, som då var kommunistiskt eller är kommunistiskt. Och när då det här kommer fram så utlöser det nästan tredje världskriget. Och det kan man ju bara tänka sig vilka förödande konsekvenser det hade haft. USAs president John F. Kennedy sköts till döds på 60-talet. Han blir president och skjuts till döds då när han åker i en bil, en öppen bil, och helt enkelt blir skjuten i bakhuvudet med någon typ av snipergevär. Sverige går också över till högertrafik. Vi hade vänstertrafik innan dess. Och Martin Luther King mördas. Han var ju då en medborgarrättskämpe som kämpade för mörkhyades rättigheter. Och det här är ju liksom ett återkommande tema från bluesen 50-talet och nu in på 60-talet då. Ett annat återkommande tema är ju då rymden helt enkelt. Sputnik skjuts upp på 50-talet, men redan 1969 med Apollo 11 så får vi de första människorna på månen. När det kommer till 60-talet och 60-talets musik så går det att ganska tydligt, ska man säga, dra en gräns när liksom saker och ting förändrats. Tidiga 60-talet, det var liksom en fortsättning på 50-talets rock'n'roll skulle man kunna säga. Kanske lite gladare, lite hurtigare, men det var ändå fortfarande rock'n'roll. Och någonstans i mitten av 60-talet så sker ju då liksom den här förändringen och pojkar i kostym, som jag kallar det, det blir liksom lite omodernt. Och ett band som det går att se den här väldigt tydliga utvecklingen på, det är ju då Beatles. De var aktiva från 1960 till 1970. Och de var ju alltid liksom med i modet hela tiden. Det var ju de som nästan satte modet till och med. Och till vänster så ser ni då en bild på tidiga Beatles. Där de då har, ska man säga, det är ju typiskt rockband då helt enkelt. Men någonstans exakt i mitten av 60-talet så börjar man experimentera och man börjar klä sig mer färgglatt. Det blir mer färger, vi får liksom hela den här hippiekulturen. Och det ser vi då här på den bilden till höger med Beatles helt enkelt. Så tidiga Beatles och sena Beatles helt enkelt. Vad var då flower power för någonting? Jo, det var då en slogan som kom i mitten av 60-talet och som man fortsatte använda sig av liksom in på det tidiga 70-talet. Och det är liksom förknippat med då hippierörelsen. Den startade då liksom i Berkeley, Kalifornien, och begreppet då flower power myntades av poeten Allen Ginsberg 1965. Och det här är då en symbol för icke-våld och passivt motstånd. Och det blev en symbol för liksom motståndet mot Vietnamkriget. Alltså USA var och krigade i Vietnam, det här var någonting som man var väldigt mycket emot. Och flower power då, det var ju liksom ett sätt, liksom ett annat sätt man kunde uttryckas på var liksom love not war. Och flower power hänger ihop med det liksom helt enkelt.
Folk klädde upp sig i färgglada kläder och blommor var liksom ett genomgående tema, och såklart de här människorna kallades då för hippies. Och vid den här tiden så ökade drogers popularitet, och LSD var en drog som var väldigt vanligt förekommande. Och det är ganska tydligt att se liksom, om man bara kollar på den här då eller texten Flower Power, så ser ni att det är ganska konstiga bokstäver. Det är lite vridet så där. Det blommar, det starka färger, och det är ju inte helt orimligt att tänka sig att just den här konsten kommer då ur LSD. Och vad man helt enkelt liksom ser när man börjar hallucinera med LSD då. Och det här påverkade ju också musiken. Man börjar experimentera och det kan bli ganska konstig musik på 60-talet, i alla fall den senare hälften där. Och det kommer liksom av att de här konstnärerna då blev liksom inspirerade av droger och deras upplevelser just när de började hallucinera. De här tripparna då, som man kan kalla det. Här har vi lite bilder. Upp till vänster så har vi en demonstration. Det är demonstranter som står på ena sidan, och på andra sidan så är det då militärpoliser. Jag vet inte vad de demonstrerar för, men jag skulle gissa på att det antagligen är någonting mot krig helt enkelt. Och så ser ni att den kvinnan som står där, hon räcker över en blomma helt enkelt. Och det här hänger ju då liksom ihop både med liksom flower power, love not war, men det är också liksom lite sätt att håna skulle jag säga. Det är liksom det passiva motståndet liksom, att visa att ja, ni kan stå där med era vapen och vara så jäkla tuffa och coola, men vi står här i fred liksom, det är vi som har rätt och vi är så pass säkra på det här, så vi behöver inte bruka våld helt enkelt. Och sen så har vi då hippies på nästa bild. Färgglada kläder, roliga glasögon, bandana och sådär. Och sen så har vi en demonstration där det står Love Not War. Sen nere till vänster så har vi en buss som är målad i ganska mycket färger sådär. Och det är ju liksom någonting som är typiskt för 60-talet. Man tog vardagsobjekt och så målade man dem och gjorde dem så här färgglada med liksom då den här hippiekonsten. Sen har vi en man som heter Jimi Hendrix. Jag tror det här är någon festival han spelar på. Väldigt bra musiker. Vi kommer att prata om honom sen. Och sen så har vi då Beatles. Ett klassiskt album som heter Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. När man pratar om 60-talet så finns det en del människor som ska man säga, glorifierar liksom de här fria tankeströmmarna som man kallar det. Och att liksom det här med droger, att det var någonting väldigt positivt. Men det finns då ett klipp som ni kan se i beskrivningen, som jag tycker ni ska se i beskrivningen, där George Harrison, gitarristen ifrån Beatles, han förklarar, eller han berättar om sin upplevelse när han insåg att det här med droger och LSD, att det var snarare skadligt än att det var någonting liksom häftigt. De ungdomarna som höll på med droger, det blev ganska tragiskt av det hela. Så den tycker jag definitivt att ni ska se. Då har vi några kända band och artister från 60-talet. Vi börjar med The Beach Boys. Nuvarande medlemmar Brian Wilson, Mike Love, Al Jardine, David Marks och Bruce Johnston. Aktiva från 1961 till idag, men de var då som störst på 60-talet. De hade ett tydligt surftema i sin musik 1961-64, som då var hämtat liksom från den amerikanska västkusten. Då pratar vi Kalifornien helt enkelt. Där då surfning är liksom, ja, vanligt förekommande. I och med skivan Pet Sounds 1966 så blev bandet mer experimentella i sin musik. Och då ser vi där liksom mitten på 60-talet. Där börjar man liksom experimentera och göra nya saker. Och det är ju liksom, det låg i kulturen att man skulle experimentera, göra någonting annorlunda. Det kunde bli ganska flummig musik. Några av deras mest kända låtar är Good Vibrations, Wouldn't It Be Nice, I Get Around och Surf in USA. Och jag har här länkat till I Get Around, och den tycker jag att ni ska ta
och lyssna på. En väldigt glad låt som man ska lyssna på en mörk och dyster dag. För att symbolisera då kanske raka motsatsen till Jefferson Airplane så har vi då, nej, till Beach Boys så har vi då Jefferson Airplane. De var aktiva mellan 1965 och 1972, sen har de haft lite återföreningar och bandet har uppstått i lite olika konstellationer sådär. De klassiska medlemmarna från 67 till 70, Marty Balin, Jack Cassidy, Spencer Dryden, Paul Kantner, John McCaukinen och Gray Slick. De spelade på några väldigt, väldigt kända festivaler. För 60-talet var liksom festivalernas tid kan man säga. Folk samlades liksom från hela USA då i det här fallet och lyssnade på musik. Man tog antagligen ganska mycket droger, umgicks. Jag tror inte det var jättehärligt, men det var säkert bra musik. Deras låtar White Rabbit, Somebody to Love är med på tidningen Rolling Stones lista över de 500 bästa låtarna genom tiderna. Och Jefferson Airplane, de är liksom starkt förknippade med det man kallar för liksom The Summer of Love och den drogliberala hippiekulturen vid den sena 60-talet, alltså just hela den här kulturen man då, som jag förklarat, man klädde sig färgglatt och tog väldigt mycket droger, och det var någonting som uppmuntrades och som förekom i väldigt stor utsträckning. I det klippet som är länkat så är det då White Rabbit, och White Rabbit, det handlar ju bland annat om droger och är liksom drar liknelser till Alice i Underlandet helt enkelt. Så den vita kaninen ska väl då vara drogen helt enkelt, och den förekommer också då i Alice i Underlandet. Jimi Hendrix, en av de mest kända gitarristerna genom tiderna, aktiv mellan 63 och 70. Som sagt, en av de bästa gitarristerna genom tiderna, enligt många. Han fick sitt genomslag i USA vid Monterey 1967, den festivalen alltså. Och kom senare att spela på Woodstock 69. Om det är någon festival man ska känna till ifrån den här tiden så är det Woodstock. Woodstock är någonting som man fortfarande pratar om och som är en del av liksom populärkulturen, och ni kommer säkert märka det nu när ni vet vad Woodstock var för någonting, att det liksom dyker upp lite överallt. Man pratar om det fortfarande. Han revolutionerade gitarrspelet i sin spelteknik, och han använde sig väldigt mycket av olika gitarreffekter, till exempel wah-wah-pedal som får saker att låta wow, wow helt enkelt. Han var känd som en showman på scen. Han tände eld på gitarrer, kunde avsluta en konsert så, och spelade på flera samtidigt. Han spelade med tänderna bakom ryggen, bakom huvudet och massa sådana här saker. Så han stod inte bara upp och spelade gitarr, utan han gjorde liksom en show av det. Några av hans mest kända låtar är Foxy Lady, Purple Haze och Hey Joe. Och jag har här länkat till Foxy Lady eftersom han spelade den vid en festival. Och så är det inlänkat, eller infogat lite bilder i då det här klippet också, där man bland annat kan se hur han spelar med tänderna och tänder helt på en gitarr. Rolling Stones, aktiva från 1962 tills idag. Nuvarande medlemmar Mick Jagger, Keith Richards, Charlie Watts, Ronnie Wood. De var en del av den så kallade brittiska invasionen av USA i mitten av 60-talet, och den innebär ju inte att britterna åkte till USA och invaderade dem, utan det var snarare som så att, eller det är snarare som så att det är ganska svårt att slå igenom i USA. Framförallt var det på 60-talet, det var liksom ingenting någon hade gjort, alltså om man kom utifrån så där. USA, där lyssnar man väldigt mycket på sin inhemska musik, alltså musik som görs i USA. Man tittar väldigt mycket på film som görs i USA, så kommer man utifrån så är det ganska svårt att slå igenom. Men på 60-talet slår då framförallt två stycken brittiska band genom USA, och det är Rolling Stones och det är Beatles. Och man brukar då lite skämtsamt kalla det här för The British Invasion. Rolling Stones, de började som ett bluesinspirerat band, eller bluesrockinspirerat band, men de drogs med liksom i den experimentella vågen, precis som alla andra band nästan, och började då utveckla sitt sound, så de kom ifrån liksom den här
blues 12:an och rock'n'rollen och börja utveckla sitt sound. Några av deras mest kända låtar från den här tiden är I Can't Get No Satisfaction, Paint It Black och Sympathy for the Devil. I beskrivningen så finns det två stycken länkar. Den ena är till I Can't Get No Satisfaction och sen har vi Paint It Black. Sen har vi då Beatles, och jag skulle egentligen kunna prata om Beatles hur länge som helst, men jag tänker att jag tar dem så här i slutet lite kort bara för att inte lektionen bara ska handla om Beatles. Paul McCartney, John Lennon, George Harrison och Ringo Starr, aktiva från 60 till 70, slog igenom på riktigt 1963 med en egna låten Please Please Me. Och de hade hur många listat ettor som helst, hur många hits som helst. Och de ledde då liksom den så kallade brittiska invasionen av USA i mitten av 60-talet tillsammans med Rolling Stones. Och som jag sagt innan, Beatles, de följde med tiden och förändrade sitt sound. Är man inlyssnad på Beatles så kan man väldigt tydligt se liksom den här utvecklingen ifrån den ganska, eller rock'n'rollen till liksom det ganska oskyldiga. Sen så blir det mer flummigt ganska exakt mitten av 60-talet, och de har en period som är väldigt experimentell, men sen så går de nästan som tillbaka lite till sina rötter mot slutet där, och leder som in i 70-talsrocken som vi kommer prata om i nästa video. Några av deras mest kända låtar är She Loves You, 8 Days a Week, Strawberry Fields Forever, Let It Be. Och jag har det här länkat till Strawberry Fields Forever, som är en ganska experimentell låt. Man använder sig av ganska mycket så här, alltså konstiga ljudeffekter. Man har valt att lägga in trumsolon fast som då spelas baklänges, och det är mycket sådana där experimentella saker. Framförallt mot slutet, när det då sker en fade out, ljudet försvinner och sen så fadar den in, ljudet kommer tillbaka, och det är massa konstiga ljudeffekter där. Och det är ganska typiskt för Beatles vid den här tiden. Så, lite instuderingsfrågor. Hur lät det tidiga 60-talet i jämförelse med det sena 60-talet? Vad står begreppet flower power för? Hur påverkade droger, musiken och kläder under det sena 60-talet?